Varmt välkommen till Farsta Strandkyrkan och den här andakten som vi ska fira tillsammans. Vi har firat andra söndagen i påsktid och temat för söndagen är påskens vittne. Idag ska vi sjunga psalm 198 som första psalm, likt vårdagssol i morgonglöd. Och är det så här att du inte har en psalmbok så går det jättebra att höra av dig till oss, så kan du få komma och hämta en här i Farsta Strandkyrkan eller på kansliet i Söderledskyrkan i Hökarängen. Låt oss sjunga psalm 198. Den här veckan så är texten från Johannes evangeliet kapitel 21 och det är verserna 1-14 som jag kommer läsa för er. Sedan visade sig Jesus igen för lärjungarna vid Tiberiasjön. Det gick till så Simon, Petrus och Thomas som kallades tvillingen, Nathaniel från Kana i Galileen, Zebedaios söner och två andra lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa till de andra: "Jag ger mig ut och fiskar." De sa: "Vi följer med dig." De gick ut och steg i båten, men den natten fick de ingenting. När morgonen kom stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Och Jesus frågade: "Mina barn, har ni ingen fisk?" De svarade nej, och han sa: "Kasta ut nätet på högra sidan om båten så får ni." De kastade ut nätet och nu orkade de inte dra in det för all fisken. Den lärjunge som Jesus älskade sa då till Petrus: "Det är Herren." När Simon Petrus hörde att det var Herren knöt han om sig ytterplagget, för han var inte klädd, och hoppade i vattnet. De andra lärjungarna kom efter i båten med fångsten på släp. De hade inte långt till land, bara ett hundratal meter.
Då de steg i land fick de se en glödhög och fisk som låg på den och bröd. Jesus sa till dem: hämta några av fiskarna som ni just fick. Simon Petrus gick upp på stranden och drog i land nätet som var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Och fast det var så många gick nätet inte sönder. Jesus sa till lärjungarna: kom och ät. Ingen av dem vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus visade sig för sina lärjungar sedan han uppstått från de döda. I dagens text så är vi vid Tiberiasjön. Jesus har blivit korsfäst och dödad och sedan har han uppstått igen. Han finns inte längre hos lärjungarna på samma sätt som förut. Och jag tänker att det måste ha varit en tid av både stor sorg och stor förvirring för lärjungarna och för de människor som har följt Jesus under de här åren som han har varit på jorden. De kanske har haft många föreställningar om vem Jesus var och vad han skulle göra när han var här. Han var ju konungen, mästaren. Men han var också deras vän. Livet blev inte så som de hade tänkt sig. De kanske hade många frågor om vad var det som hände och vad kommer hända nu. Framtiden ligger alldeles oskriven och okänd för lärjungarna och andra människor. Ingen av dem vet vad som ska hända nu. Simon säger till de andra: jag ger mig ut och fiskar. Han gör något som han känner igen, som han känner sig trygg med. Och som man har gjort många år innan Jesus kom och frågade om han ville följa honom. Att fiska är någonting som Simon kan och han vet hur han ska göra det. De andra följer med honom ut och de slänger ut sina nät och fiskar. Men fastän de fiskar hela natten så får de ingen fisk. Näten är tomma när de återvänder till stranden. Inte ens det som en gång har varit tryggt och vanligt är som vanligt. Ibland tror jag att vi kan känna igen oss i lärjungarna den där natten. Vår framtid kan vara både okänd och väldigt mörk framför oss. Vi vet inte vad som kommer att hända härnäst i våra liv. Vi har nog alla känt den förvirringen många gånger och det mörkret. Vi kanske upplever det just nu och med stor sannolikhet så kommer vi att få uppleva det i våra framtida liv. Det är lite av livets villkor att mörker och ljus existerar bredvid varandra. Ofta när livet inte blir så som vi hade tänkt oss så blir vi både rädda och oroade. Vi frågar oss själva: hur kommer det här sluta? Vad kommer hända härnäst? När lärjungarna återvänder till stranden så står det en man där. De känner inte igen mannen, men det är Jesus. Jesus är densamme, men ändå inte. Mannen på stranden ber dem att än en gång åka ut på vattnet och lägga ut sina nät på högra sidan. Och då ska de få fisk. De gör som mannen säger. De lägger ut sina nät igen på högra sidan. Och nätet blir alldeles fullt av fiskar. En av lärjungarna förstår att mannen är Jesus. När mannen kommer tillbaka till stranden. När männen kommer tillbaka till stranden med all fisk de har fått. Så har Jesus gjort upp en eld. Och bjuder in dem till måltid
med honom som de har gjort så många gånger förut. De delar måltiden tillsammans och allt kanske nästan känns som vanligt igen. Fastän man vet att det är Jesus så vågar de inte riktigt fråga om han är det. De kanske är rädda för att mannen ska säga nej, jag är inte Jesus. Men de kanske är ännu mer rädda för att säga ja, det är jag, Jesus, er mästare och er vän. När vi själva ibland har det som mörkast kanske det är svårt att se att Jesus är bredvid oss, att Jesus är oss nära. Men plötsligt är han där och bjuder in oss att dela stunden tillsammans med honom. Kanske det kan vara som för lärjungarna att vi känner inte igen Jesus när vi möter honom. Kanske vi inte heller riktigt vågar tro på att Gud är hos mig. Även om vi inte känner i stunden att Jesus är med mig så kanske vi kan se hans närvaro efteråt. Kanske är det så att vi inte hade tagit oss igenom det där mörka och det svåraste om vi inte hade haft Gud bredvid oss. Så kan i alla fall jag tycka att det är för mig ibland. Och så kanske det också kan vara för dig. Jesus som tar min hand och säger, var inte rädd, jag går bredvid dig. Låt oss be vår Fader tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi ska sjunga psalm 814. Och den finns i den orangea psalmboken, psalmer i 2000-talet. Här vid stranden heter den här psalmen. Och det är en psalm som vi tycker är lite vår psalm här i Farsta strandkyrkan. Låt oss sjunga psalm 814 tillsammans. Här vid stranden, nära vattnet.
be välsignelsen tillsammans. Herren välsignar oss och beskyddar oss. Herren låter sitt ansikte lysa mot oss och visar oss nåd. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss sin fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Varmt välkommen nästa onsdag att fira andakt tillsammans med oss. Och vi ska avsluta med att höra Jennifer spela för oss idag. Jag går bredvid dig.